love is good for me. All your hugs and kisses is what I need. I wait for you every night. Hope you will come and hold me tight. Baby, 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 you're all I need. When you hold me close, I feel a beat. Something inside that feels so. Hej Theodor. Hej Marie. Är du så hemma? Nej, han blir sen. Får jag komma in? Ja, hur är det nu för tiden? Som vanligt. Hon skulle ha fyllt 13 år idag. Eller några. Ja. Jag var vid hennes grav idag. Är det 6 år sedan? Nej, 5. Jag vet fortfarande inte vem som... sköt henne. Nej. Polisen gör inte mycket åt det. Jag kan inte sluta tänka på det. Är det inte dags att gå vidare? Nej, det kan jag inte. Det är svårt. Marie, jag är hemma! Hallå? Theodor? Maria borta? Vadå? Hallå? Theodor? Vad är det? Vad håller du på med? Ta det lugnt, Josef. Lika förvirrad som när jag såg det sist. Du ser nervös ut. Vem som sköt Elinor. Jag hade hoppats att det skulle vara någon annan. Det var du, din jävel. Svara! Far. Men du var ute efter, va? Det var olycka. Jag svär. För helvete, Theodor.
Det var en olycka. Du måste förstå. Jag kunde inte fortsätta efter det där. Jag kunde inte. Du var ju för fan ett hot. Ditt stora misstag. Det var att du skulle ta en souvenir. Från varenda uppdrag. Gud. Jag tänkte ordna det på ett simpelt sätt, men det gick snett. Och jag ville inte att folk skulle få reda på det. Så jag slutade. Hur fan kunde du ta halsbandet? Jag tog ingenting från henne, jag lovar. Dags att sona sina brott. Tell a story about a mean old man. Lives by the river in a misty land. He was blind as a bat, drunk as a hole. When the night fell, it was a different soul. Knock your children up for the night. He's out there alone.